Vik-TV presenteras av en typiskt hemmapremiär i serien. Jag tyckte att det var egentligen alldeles för mycket fram och tillbaka. Jag tyckte vi släppte till alldeles för mycket spelvändningar på oss. Vi kanske överarbetade vissa situationer, lite spänt på vissa händer och fötter. Men jäkligt skönt givetvis att vinna inför den här fantastiska hemmapubliken vi har. Det var grymt tryck i arenan ikväll. Jag var det väntat att det skulle vara lite spänt och nervöst som i första perioden där? Ja, men det tror jag är ganska naturligt att det blir så. Man vill liksom visa upp sig på hemmaplan, och nu när vi spelar om poäng och sådär. Så, det var skönt att vi kunde gå härifrån med 3 poäng och sen är det bara bygga vidare härifrån. Vilka vill du lyfta fram då? Vilka sticker ut idag? Det är alltid svårt så här direkt efter. Men det är klart att Nilo gör ju en jättematch i mål. De har ganska mycket lägen och då visar han vilken trygg målvakt han är. Så det känns ju jätteskönt. Hannes Hellberg, du har 2 mål från hans blad. Vad säger du om hans kväll? Nej, men Hannes är en ung spelare och väldigt skicklig. Och det är klart att det är viktigt för en sån spelare att han får göra mål. Men även Nick och liksom Kai mål där också. Så det är viktigt att vi får igång målskyttet. Men jävligt kul. Det har vi väntat på länge och skönt att vi kunde få 3 poäng första. Och det var lite nervöst där i första perioden. Var det väntat att det skulle bli lite spänt eller vad tycker du? Jo, men det brukar ju vara så första för säsongen. Då vill alla visa för mycket och övergöra lite grejer. Men jag tyckte vi kom in i spelsystemet bra sen och ja, vinner matchen. 2 mål redan i första matchen. Var det bara en slump att det var på rätt ställe eller vad säger du om dem? Nej, det blir 104 mål i år.